3159. Hur lång är en katett? Så vi ska lösa x. Så x upphöjt till 2. Och därmed x upphöjt till 2 är lika med 24. En lätt Pythagoras sats upphöjt till 2. Då har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 24 upphöjt till 2. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika, x upphöjt till 2 är det 24 upphöjt till 2. Ja, 576 har jag där nu. Så har jag 576. Dividerar med 2. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 576. Dividerar med 2. Så har jag 288. Då tar jag roten ur av båda. Har jag x är lika med. Roten ur 288. Är 16,97. Var är jag? 16,97. 97. Cirka 17 meter. Så den här måste vara cirka 17 meter. Och även den där 17 meter cirka.